Nu blir jag riktigt förbannad här. Varför? Nu frågar jag mig, varför kan ni inte göra som jag säger åt er att ni ska göra? Varför ska det vara så himla svårt? Och dessutom, varför står ni öppet och gruffar gräl? Ni gruffar gräl. Kom igen då. Vill ni ha bråk eller? Va? Är det det ni vill? Vill ni ha bråk? Va? Vill ni det? Du vill ha bråk. Ska vi slåss då? Va? Ska vi det? Jag kommer att vinna. Det var precis så jag vill ha det. Perfekt.